Välkomna till Arlanda International. Djurgårdens affärsnätverk ska ut på resa igen. Nu ska vi till Frankrike. Häng med! Vi har ju redan satt igång konferensen lite lätt och vi har haft en övning. Kan du berätta lite om den? Ja, vi hade ju en workshop för affärsnätverket som just innebär att liksom knuffa på lite, hjälpa till att få folk att göra mer affärer. Egentligen leadsskapande workshop där man har liksom jobbat med visitkort och man får pitcha sitt företags idé, vad man vill sälja, och så får man skriva upp det på sitt visitkort och så genererar det förhoppningsvis då i mer affärer sen. Och nu fortsätter konferensen. Ja, vi är väldigt nöjda med årets rapport och det som känns extra kul är också att vi ser en väldigt positiv trend då i allsvenskan när det gäller ekonomin då. Och som sagt, vi har ju gått igenom alla klubbarnas ekonomi och också tittat på kombinationen med de sportsliga prestationerna för att också kunna så att säga utdela vårt stora fotbollspris då, EY Sport & Business stora fotbollspris för 2017. Så vi är väldigt tacksamma att få vara med här och berätta om vår rapport också, och lite extra kul då att också Djurgårdens IF vart 2017 års vinnare. Vi tycker det är viktigt att jobba med ekonomi även i klubbarna för att få ett bra beslutsunderlag så att de kan jobba med sportkontoret långsiktigt och på ett hållbart sätt. Vad är det viktigaste? Du får bara säga en sak, fast det är ju egentligen flera saker. Men du ska välja ut en sak som är det viktigaste när man ska bilda ett bra team. Jag tycker att man ska lägga tid och fokusera på att skapa tydligt mål för gruppen. Vad ska de prestera? Varför? Vad är outputen för gruppen? Och att alla känner till det och kan enas om ett tydligt mål, så påverkar det gruppens utveckling väldigt mycket. Okej, mål. Kom ihåg det där hemma. Och är ni ofta ute och föreläser hos företag? Ja, inte bara föreläsare, utan vi jobbar verkligen med ledarutveckling och grupputveckling på riktigt. Alltså, vi jobbar med förändring i verksamheter där de står för att hjälpa dem att utvecklas. Bonjour mes amis! Välkommen till dag 2, affärsnätverket i Nice, Nissa. Idag ska vi på fotboll, men först ska vi ha lite sightseeing, så häng med! We'll be right back.
Nu är vi på fotbollsmatch. AS Monaco mot PSG. Och det är ju inte vilken match som helst. Och det här är ju höjdpunkten på affärsnätverkets resa ner till Franska Rivieran. Och Daniel Malmgren står bredvid mig. Han är ansvarig för partners på Djurgårds EA Fotboll. Det här har ju varit en fantastisk resa. Berätta lite mer. Vi avslutar varje säsongs nätverksår med att åka på en partnerresa till en europeisk destination där vi förenar toppfotboll med affärer. Det har gjort det i 5 år nu och det har blivit mer seriöst för varje år. Vi har blivit fler och fler, lagt in bättre och bättre programpunkter. Då pratar jag inte bara fotboll utan affärsskapande aktiviteter som externa föreläsare och rent konkreta leadsgenerering som ska bli mer affärer i affärsnätverket. För det är trots allt det vi är. Vi är ett affärsnätverk som kollar på fotboll utan det är affärer som är fokus. Här i Monaco och vi har sett en ganska bra första halvlek, eller hur? 1-0 till PSG. Jo, det är mycket bra. Det är stor kvalitet på passningar och touch på bollen. Och PSG har några riktiga världsspelare som är fantastiskt roliga att titta på. Och de är överlägset mycket bättre än Monaco idag.